Ja, det fläkten låter. Tyst! Fan, det fläkt! Trött med fläkten. Där! Hej! Så fläkten börjar gå sönder. Sådär va. Så gör man. Man slår sönder. Bangar till den enkelt. Så du fattar att jag är tyst. Mm. Så är det. Så är det nu då. Fick den inte sönder. Så gör man. I alla fall jag. I alla fall jag. I alla fall jag.